Hejsan, ska vi se. Har du en legitimation med dig? Ja. Jättebra, då kan vi titta på den. Körprovet kan göras på samma dag som kunskapsprovet eller nära varandra i tid. Du ska göra körprovet även om ditt kunskapsprov inte blev godkänt. Då ska du få göra en del av en säkerhetskontroll. Då vill jag att du kontrollerar däck och hjul. Bilen måste vara utrustad med dubbelkommando. Mot en avgift kan du låna bil av Vägverket. Då är vi klara med säkerhetskontrollen. Okay. Du bokar detta samtidigt som du bokar provet. Okej, okay, varsågod. Innan körningen startar ger trafikinspektören dig information om hur provet genomförs, vad som bedöms och vilka anvisningar du kommer att få under körningen. Om du utbildar dig på trafikskola har du möjlighet att använda skolans bil som uppfyller kraven. Trafikinspektören gör en helhetsbedömning av din körning och utgår från 4 kompetensområden. Det handlar om din fordonskännedom och manövrering. Om du har ett sparsamt och miljövänligt körsätt. Hur du tillämpar trafikreglerna och ditt beteende i olika trafiksituationer. Oj, jag hade den på lasta. Stor vikt läggs också vid din riskmedvetenhet i trafiken. Du kommer att få köra både i tätort och i landsvägsmiljö under minst 25 minuter. Så tar du till höger. Under hela körprovet kommer trafikinspektören att ge dig tydliga anvisningar. Kom väl förberedd. Då ökar dina möjligheter att klara körkortet på första försöket. Efter avslutat körprov får du direkt veta om provet är godkänt eller inte. Då har jag gjort en helhetsbedömning på körningen. Ja. Och körningen är inte godkänd. Men jag ska berätta för dig vad du behöver träna vidare på för att du ska få ett körkort. Om kunskapsprovet eller körprovet inte är godkänt erbjuds du tid för ett omprov inom giltighetstiden 2 månader. Det här förutsätter att båda proven genomförts inom en period av 2 veckor och att omprovet bokas senast 3 dagar efter genomfört körprov. Omprov kan endast bokas när både kunskapsprovet och körprovet är genomfört. Då kan jag meddela att din körning är godkänd, då får man gratulera. Så, jag sätter kryss. Du får ett bevis om körkort. Och inom 5 dagar har du körkortet i din hand. Varsågod. Tack.